Ja, det är mycket pandemi nu. Efterfrågan på hundar har ökat lavinartat det senaste året, men man ska se upp med detta. Ja, det finns en väldigt oseriös marknad med insmuggling av hundar som har ökat kraftigt. Under september till oktober så har Tullverket stoppat 95 olagligt införda hundar. Förra året var siffran 39 hundar under samma period. Mer än en fördubbling alltså. Vi har med oss veterinären Elina Åsbjär från Nationellt centrum för djurvälfärd. God morgon! Hur ser de här transporterna ut egentligen? Ja, det är naturligtvis så att de här hundsmugglarna, de ska ju ta sig till Sverige utan att bli upptäckta. Och det kräver ju en viss uppfinningsrikedom eller lite innovativa hundsmugglare. Så man måste gömma hundarna på olika sätt, till exempel under bilsäten, i väskor och annat. Sen gör man ju också så att man drogar hundar, man ger dem lugnande för att inte valparna ska upptäckas. Man binder ihop nos och ben på dem. Usch. Så att det är ganska vidriga transporter faktiskt. Ja, det är långa transporter för små valpar. Ja, det låter ju illa nog. Men dessutom är många av de här hundarna som inte mår så bra heller. Nej, men så är det ju. De här kommer ju kanske från valpfabriker. Det vill säga ställen där tikarna hålls i kanske små burar. Får föda kull på kull. Tvångsparas för att det ska bli valpar. De avvänds för tidigt så att de inte är redo heller att lämna sin tik. Mm. Elina, vi har satt rubriken "Så skaffar du hund med gott samvete". Vilka är dina råd? Ja, jag skulle först vilja säga att köpa en smuggelhund, det räddar ju ingen, utan det gynnar ett systematiskt djurplågeri. Så var försiktig när du köper en hund. Det är jättebra att göra en ordentlig research innan. Att man väljer SKK-registrerade hunduppfödare. Att man ser till att det alltid finns papper på hunden. Den ska vara veterinärbesiktad, ett svenskt veterinärintyg. Den ska vara vaccinerad. Den ska gärna vara ID-märkt. En seriös uppfödare har ju gjort en veterinärbesiktning och en ID-märkning och en vaccination samtidigt. Det ska finnas en stamtavla. Det är väldigt bra. Framförallt om du köper en renrasig hund. Mm. Och så kan det också finnas hälsorisker även för köparna att köpa en smuggelhund. Ja, det gör det ju. De här hundarna kan ju vara sjuka, och vad de har för sjukdomar varierar ju såklart med lite grann vart de kommer ifrån, och det kan vara mer eller mindre allvarliga sjukdomar. I värsta fall så kan man ju få med sig rabies, och det är ju en väldigt dödlig sjukdom. Nej, verkligen. Det gäller att se upp. Tack så mycket, Lina. Tack. Tack. Vi ska